Hallå Martinus. Åh hej, vad gör du här? Jag har en god nyhet. Vad är den goda nyheten? Jo, vi ska komma ut med egen serie på TV Norge. Oj, så kul. Liksom what? TV Norge? Ja, på Dplay. Men kostar inte det pengar? Nej, det kostar inte pengar, det är helt gratis. Är inte det kul? Är det gratis? Det är gratis. Det är fantastiskt. Det är jättekult. Men oj, då får de se vad det flöjaste vi har gjort för en kamera. Vad det flöjaste jag har gjort för en kamera. Hur det är att ha kamera runt oss, det är liksom ja, det är så mycket och den serien blir skitlig kul och vi hoppas att alla sammen vill checka den ut. 15 november kommer ut. Kan du också se 15 november på Dplay. Ha det bra. Ha det.